Ja, här sitter jag och bläddrar i mitt videobibliotek. Jag tror det har varit någon missuppfattning. Thomas Nordström, visserligen han är ny på Facebook, men nu står det att han är nygift. Och antingen är han ju helt ute och cykla, eller så har han tagit sig vatten över huvudet. Så om jag kollar här, ska vi se. Här står det klart och tydligt, Thomas och Katrin, bröllop 2000. Vi ska se om det stämmer.